Ja, Nilssons konditori, det började med att jag och min då blivande kompanjon, vi satt på Harvey James en kväll efter vi hade slutat vårt arbete. Vi jobbade ihop i Stockholm. Och efter några öl så sa vi att vi åker ner och köper det konditoriet. Det var ett anrikt konditori i Oskarshamn som hade drivits generation efter generation. Och så blev det, vi köpte det. Och det var en väldigt stor utmaning att vara, ja, vad var jag, 24-25 när vi köpte det här. Vi hade drivit som sagt i 20 år och vi hade den inriktningen att vi ska skilja oss lite från mängden. Vi ska driva ett riktigt kvalitetskonditori där vi arbetar från grunden och låter kvaliteten verkligen göra sin sak. Men vår målsättning det var att, eller är, det är att vi ska ha allting här. Allt i syndens näste när det gäller söta och sallader och pralin och choklad och allt ska finnas här, glass. Och göra det på bästa förmåga liksom. Det har faktiskt funkat väldigt bra. Vi får inte glömma att Oskarshamn är en liten stad. Det är ju bara 26 000 invånare här. Men vi försöker göra allting med en bra kvalitet och ett snyggt utseende. Och dessutom ta betalt för det. För att vi driver ju ändå ett företag. När du kommer in här så ska det inte vara ett vanligt konditori, utan det här ska vara andas kvalitet och känsla i allt ifrån det som sitter på väggarna till förpackningen till produkten. Du ska ha en helhet, tror jag, för att ha ett vinnande koncept. Vi har inte lämnat någonting till slumpen här, utan allting är i minsta detalj uträknat. Den tiden, om vi går backa nu 20 år, den tiden att man gick och köpte sig en bakelse och mumsade och klarade överleva på det, den tiden är förbi för min del. Vi har även tittat in på matsidan att du kan få äta något gott, ta ett glas vin eller en öl, utan vi försöker följa med i tiden för att klara överleva liksom och utmana oss själva också lite, tror jag.